välkomna till ett härligt, skönt och lugnt pass på stol, eller med stol, både och. Vi kommer fokusera på ben. Jag kommer göra 10 repetitioner av varje övning. Känner du att det blir för mycket, ta det lite lugnare, kanske göra 5 repetitioner och ha som mål att göra 10 så småningom. Nu kör vi. Vi börjar med benböj. Så ställ dig nära stolen, här är bra också som lite säkerhet. Spänn i mage, spänn i rumpa och så trycker vi ut knäna lite lätt och blicken är framåt. Så bara lite lätt upp och kommer upp. Och känner du att det blir för tungt så gör du benböj precis som vi har gjort nu. Nu ska du stå på ett ben och ska du gå långsamt ner, sätter oss ner, sätter i andra foten, kommer upp. Byter ben, hittar balansen, bromsar ner, sätter i foten och kommer upp. Då kör vi. Spänner magen och kommer ner. Kliver in och kliver bak. Och lyfter blicken. Benen. Hoppas att det känns bra. Ni är fantastiska. Tack för idag.